Bare for at få allting rakt på sak og klargjort, som jeg ser på videoen, altså jeg kommer ikke lyfte et finger før noen gjør noe ulovlig mot meg. Det vil si at det her med å gå og liksom skal komme nære meg før ni, altså liksom det, når ni bryter mot, altså begår jeg et brott og man da gjør et innvarsgripande og sånne her saker, jeg kommer følge med. Og det vet polisen om. Det vet alle om. Men alt utover dette, da blir det alle like enn for lagen. Det vil si at jeg titter ikke lenger på hvorvidt du har en bricka eller ikke har en bricka og så videre. Så liksom jeg mener, det känns som at ni verkar ha misforstått liksom det her med ni altså. Slår man mig, jag kommer att slå tillbaka. Har jag begått något brott och man använder sin myndighet för att förhindra det, jag rör inte ett finger. Men ju mer och mer ni håller på liksom, så alltså, det kommer ju användas i en eventuell rättegång i framtiden. Ni blir inte press, alltså ni gör inte så bra reklam för er själva. Ni har hållit på i ett och ett halvt år, alltså bara lägg ner. Du kommer och säger till mig att vet du vad? Du har inte kunnat leva två sekunder i hur jag har levt liksom. Du pratar med mig som om jag är någon jävla P12-are liksom. Och, alltså du, tro mig, när någon har stoppat en pistol in i munnen på en, man blir orädd för vem som helst liksom. Jag pallar liksom inte, jag tror vi fattar varandra. Så bara lägg ner. Dina kollegor håller på att spela apor för helgen. Håller på att göra så här med öronen. Sen att jag är med en person som gör dumma saker på fyllan, det gör inte mig till brottsling eller kriminell för det. Så bara lägg ner det. Jag är hans bodyguard. Och i gengäld så får jag lite mat som han snor från affärerna. Vi har ätit oxfilé, entrecôte, makrillfiléburka och allt möjligt så. Så jag kan stå och filma rakt liksom på in action i allt vad han gör som en journalist. Men det gör inte mig att jag är delaktig eller medbrottsling eller kriminell. Jag har varit före detta hemlös och har trakasserat mig. Jag har fått vittna hur de har trakasserat andra hemlösa. Det är sådana här undergrounds-grejer som ni vanliga daltade folk inte ser. Som vad jag föräldrar ger jag var sin bostadsrätt när ni fyller 18 och allt det här. Jag är 100% straight hustle. Liksom så, ödsla inte min tid för det här kommer inte bli någon nytta. Alltså bara lägg ner.